Jag vill klartecka en. Låt jag höra. Den går för Chiricahua och Yankees Ohama. Där går starten. Det är jämnt mellan de här två hundarna på bortre långsidan. Det är en liten ledning för sexan, Yankees Omaha. Kommer det in här utgången av andra kurvan, in på upploppet. Och det kommer att bli en seger till nummer 6 före nummer 1. Congratulations, Janne. Thank you. And it was a good trip to Sweden. Yes, it is. Every time here in Åkers Kanal, we like this. You like love it? This place. Yeah. Yeah. It was a pity it was not a full race, but yeah, maybe next time. I hope so. Yeah. Anyway, congratulations. Thank you.